Men ja, du, Larsa, ja. Jag menar, du har ju till och med varit programledare för Bingolotto. Ja, en kort hoppa in så där och så har vi kört. Jag kunde inte låta bli när jag fick höra att du skulle komma hit, att jag letade lite gömmerna. Va? Jag har ett litet klipp från när du var programledare här. Va? Va? Ja, vad kul. Nej, men, lite står samma. Jag i vägen, jag är så stor känner jag står där. Robert, det är bara att önska lycka till nu då. Oj, vad fort det gick förbi 1 miljon, det kommer kanske igen. Ja. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Fast det är inte dåligt någonting, jag ser ju på varje pris, det är ju fantastiskt här. Pris? Men titta! Det närmar sig! Det närmar sig! Oj, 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 oj! Kom igen, kom igen, kom igen! Men det var ju kul. Bra jobbat! Lyssna nu! Fan vad roligt, Robert! Vad ska du göra för pengarna? Tar du med mig? Ta mig någonstans långt bort, Robert. Hela familjen och vi åker. Men gud vad roligt! Grattis! Ska jag säga något vettigt också nu, Janne? Eller? Nej, det behöver du inte göra. Grattis, Robert! Tack så mycket! Grattis, Robert! En jätteapplåd från oss här! I Bingolotto! Vad härligt! Det där!